Men jag har alltid fallit kort för det jag kan göra. Jag har alltid haft typ nästan kapacitet att kunna vinna, men jag har alltid fallit kort och förlorat så många gånger. Och man lär sig extremt mycket på att förlora och misslyckas. Så det är ju lite det jag tror att visst, kanske har jag någon genetisk färgblind, men jag tror helt ärligt inte det. Jag tror bara att, och det är lite det att jag tänker inte att jag har det nu heller. Det är bara det att jag vet att jag kommer inte ge upp och jag älskar det här och jag älskar att bli bättre. Och det är lite vad jag känner är mitt syfte i livet. Att bli så bra jag kan bli och fortsätta sträva efter att bli bättre och sen inspirera andra till att tro på sig själva att om de bestämmer sig för någonting kan de också uppnå det.